Okej, välkomna ända till ännu ett avsnitt på min kanal. Igår action, kolla det avsnittet. Det fortsätter action nu. Det är så här lugnt, jobbigt, lugnt, jobbigt, lugnt, jobbigt. Jobbigt, action. Läskigt och så. Se vad jag höll på med det här. På. Ska se. Just det, jag är precis ute i skogen, ja. Jag fått den här lysgrejen, man kan lysa upp sig. Jag såg en älg här någonstans, en skitstor älgjävel. Jag mött en jäkla massa olika troll också på vägen igår. Oh, ja, det låter. Vad är det för någonting? Ska jag attackera? Ja, okej. Okay. Ja, man kan ljus. Man kan, det gillar inte ljus den där jäveln. Okej. Okay. Jag drömde om den där grejen, var det inte det? Ja, det blir jagad också, säkert. Jag tror inte det. Svårt att hitta vissa, alltså. Det försvann musiken också. Vad innebär det då? Okej, det var inte trevligt. Ja, välkommen. Okej, vad sagt du för den här? Okej, vad sagt du för den där hela tiden? Kommer komma fram. Här är inte mycket, här är mycket taggtråd och skit. Det var action, det var nästa action direkt igen. Så L2 är det 2. Ja, det var fan på håret. Klart. Okej, okay, den har löst ut sig. Ah, shit. Mer sånt där skit. Okej, så. Fan, kan jag gå här? Once a peaceful kingdom with a great king. Now, his image embodied the darkness that had drowned the world in bramble. Hoppa bara rakt upp på det där. Det är för långt. Hoppa härifrån. Härifrån måste jag hoppa. Ja, bra. Jag måste springa, tror jag. Helvete, vad långt att hoppa här. Åh, vad nära det var.
Min polare, har det hjälpt mig då? Varför hjälpte du mig för? Jag hjälpte mig inte. Åh, det här kan fucka upp det där. Nu gick det att hoppa, okej. Okay. Åh, när jag skulle genast lite grann där, det var därför. Jag låg för långt efter. Genast snett över taket där. Olle felt a chill as he saw the warnings for desperate mothers carrying their infants. Huh? They pleaded with them not to carry out the unspeakable acts they had set their minds to. What can they call that? Wow. Jag ska där uppe. Jag trycker ner den där pålen där. Hur länge sedan jag såg... Det var länge sedan jag såg tomtarna faktiskt. Perfekt. Fan, är det här? Jaha, jag ska gå igenom här. Här kommer vara kobb och någonting ganska... Sommarstång. Likvärdig. Ja, jag sa ju det. Fan vad läskig den var. Andas ju, jag har ju fan inte andas. Får bara jaga mig nu. Känner jag på mig? Jag måste göra flera gånger. Det räcker inte med en gång, jag måste göra det hela tiden. Åh helvete, nu har det börjat också. Lite väsnas. Vänta på någonting nu. Jävla demoner som tittar på mig. Många som helst. Det tar tag i mig snart. Ah, vad kan jag sådär? Bra. Nu då? Här. Det känns inget bra alltså. Och jag låter nu. Det här på det här. Kunde jag fan göra. Okej. Okay.
Så ni är där också, eller? Det är bra eller dåligt att öppna dörren, men varför har du gjort det? Nej, spelet hängde sig. Har du hållit på den här sidan eller? Ja, titta. Ja, för fick det var inte... tänk. Jag tror att stå på rätt sida. Nu är det så. Båt. Kan jag vara båten som jag kommer över där? Det måste vara. Den åkte rakt ut där. Men jävlar. Sävat. Det är någon här alltså. Har jag hört det någon här inne? Det brinner. Vad har mycket grejer att titta på här? Och då var han här då. Vänta, det är markering på det. Här är ju fan ring. Det här är ju ring på det. Jag tänkte fan mycket massa mat. Den där ska jag ha fan. Den ska jag ha. Vad är det här för en del? En fyrkant kan jag ta. Okej. Ring plus kryss. Åh, drygt. Dum i huvudet fan. Så, nu har jag lagt på. Nu har jag kopplat upp båda två. Nu ska jag bränna den här skiten. Nu ska det fan funka. Nu borde funka. Ja, titta. Okej, nu ska jag mer skit. Eller hur? Så. Ja, nu ska jag ha ringen och fyrkanterna. Okej, nu har jag löst det här problemet äntligen. Jag har sett fyrkanter, jag har sett här nere. Med en fyrkant. Packa på mig. Ja, bra. Okej. Ja, shit. Ja, den. Packa på mig. Så, enkelt det vart nu. Var det fel eller? Var det fel? Ska ha ringarna? Ska ha de här? Det skulle jag ha, var det inte så? Jo. Fan, det finns ju fyrkant någonstans. Ah. Det var mat. Det är det här fan de här ska använda. Det är en jävla hux-pux. Det är det pulver något slag. Äckligt. Då har jag gamla mat på. Nu ska vi se. Ja. Åh, Jesus Christ. Det där tog tid. Men nu är jag framme. Mera pussel. Ja, bra med pusslet. Tycker jag. Kul. Ge mer pussel. Vad är det som låter? If you find yourself in pain and sorrow, cry no more, they will be gone tomorrow. Listen to the voices of the deep.
Jag fattar inte. Är det någonting jag ska göra? Trust in the transcendent and surrender. To be received into the arms of splendor. Behold the transmutation into gold. Soon a god emerges from the mold. Här, jag ska bara läsa den, tror jag. Fan, är det för ställe vi hamnar på nu då? Nej, vad är det som händer nu? Det är en steg här. Vad fan, är någon här uppe eller? Här är det så jävla illa. Jättedemon. Demonen. Ska hit och göra? Seriöst? Det är fan. Vi ställer ut ändå, eller? Riktig häxa, eller? Du ser ut att vara en människa, va? Vad ska jag med boken då? Okej, jag ska upp där. Ska jag upp här? Det fönstret bara, kan du gå ut? Witch was ahead of him. Då var häst, det var en häxa. Olle knew he had to hurry before she could complete the ritual. Jaha. If he did not catch up with the woman, the swamp would swallow another child. But he did not know that someone else wanted to hold him back. A midwife who wanted more dark souls to take care of. Okay, I'll take me after. Four stick after. Wow. Ingen rolig story här, inte. Jumpscare, det borde komma det snart. Det var länge sedan det var det. Nu hör jag bollet där borta. Okej, bra. Det kan vara lite lugnt. Jag kan inte gå, va? Wow. Skälare än vad häxan håller på. Jättebra. Nu då? Gå vidare eller? Vad ska jag? Tryggt gjort det då. Jag hoppar han inte. Han är sjukt. Död då. Börja ändå. Okej, börja nu eller? Jaha, nu då. Okej, bra. Oh my god. Alltså du är puckad alltså.
Okej. Okay. Det verkar så smart. Nej, det verkar så smart det här! Jävligt puckat att lossa den här även. Det är hon som jagar oss, garanterat. Nu är hon fri. Ja, vart ett annat på vinkeln också. Helvete. Det är barn där. Fan, nu... Oj, jävlar i helvete! Inte okej nu alltså. Det gör sig med dig, den kan inte göra någonting med va? Bara gillar läget. Va? Missade jag det eller? Vad trevlig hon var. Jag måste rikta bättre. Åh, oh, fuck. Tre gånger, eller? Du är ingen. Där är någon. Jag hör dig någonstans. Där är du. Åh, oh, vad tre gånger. Lugna musiken i oss också. Då kan man njuta lite. Fy fan. Ingen lek där. Oj, jag såg inte huvudet. Oj, jag såg inte huvudet. Eller? Ja, det kan inte bli dags just snart igen. Nej, hon också. Just det, hon måste vi hitta. Jag vill inte att du ska komma dit uppenbarligen. Ja. Jag vet, jag hittade någon ny, jag hittade någon väg som jag trodde att jag skulle gå på. Helvete, där sjönk fort. Okej, okay. Den båtjävel. Jag hoppar emot. Så det är så korkad och vilt i henne liksom. Häxan där. Jävla smart du är. Ja, det kanske bara sprang förbi. Okej. Okay. Spring förbi bara. Skit i den. Smart. Vad händer nu? Helvete, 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 helvete. Det är ingen läskig att ha som tur här, men det är jobbig musik. Vad sakta du springer, hörru. Vad var det här ögat?
jag oss förut och hjälpte ner på Polen. Ja, snyggt det är. Det är ett snyggt spel. Ja, det är ju någonting där. Jag såg det ju. Sa att det var någonting som var. Det verkar inte vara den igen. Det verkar vara någonting annat. Långt dit bort. Ska hit bort. Ska jag göra någonting med den här jäveln sen. Upp på stegen, bra. Okej. Okay. Det är lite lugn och ro en stund. Chans att hoppa då. Jag hinner fan dit. Okej, okay, vad ska jag göra med det här då? Det är konstigt. Nu är det jävligt långt att springa här, kan jag inte för det. Nej, jag ska vidare. Fan, det är ju pisslångt till nästa! Vad tänkte du nu då? Då så. Ja, det var en annan vinkel. Vad händer nu då? Kommer det? Åh, jag kan inte släppa den här uppenbarligen. Nähä, funkar inte det här längre? Funkar inte det längre? Okej, okay, jag ska gå här. Jag släpper så kommer av direkt. Till som hänger där. Ja, den här ungen har sett mycket sina dagar alltså. Häxan är här något annat. Det är värsta jävla häxkraften här. Fokus pokus grejer. Ja, de har stycket alltså. Ungen och häxan här. Ulla had been too late. At least he could give the child a proper burial, so that it would not become another dark soul. Mycket den här ungen. Ja, då avslutar jag det här, tror jag. Det blir nog bra. Tack för att ni tittade i alla fall. Tog upp klippen för om ni gillar det här spelet. Det måste ni göra. Alltså ni gör. Hej då.